så. Oh, gud. Du är så söt, du är så fin. Håller ni med mig? Oh. Nej, gud, jag blir alldeles tårögd. Ja, du står för så himla mycket. Jag måste bara lägga till att jag tycker det är ett väldigt tråkigt låtval. Det här är en bra låt, men du är bättre än den här låten, så känner jag. Du måste hitta dig själv, för det är så många artister som bara härmar andra. Såklart så är du jätteung, så du har tiden för dig. Men jag är säker på att svenska folket kommer få följa dig. För du är makalös, Sara. Åh, vad grön du är! Åh, grön, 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 grön! Sara, det räcker egentligen med en enda mening. Allt annat än topp tre i finalen skulle förvåna mig oerhört. Jag använder ju det här programmet för att få svara på en del frågor som jag får ute i skolorna. Jag nämligen håller på med ett program som avhandlar skolmaten. Och då frågade de sist om Tobbe och geografi. Och då så frågade, sa jag att jobbet, vet du verkligen inte att Kristinehamn inte ligger i Trollhättan? Och då svarade han, det var bara ett PR-knep. Det var bara att han lurade sig totalt. Det kom nämligen inget till Trollhättan, för alla trodde det var i Kristinehamn. Och så hoppas jag inte du beter dig i fortsättningen. Men jag håller med Sofia. Jag tycker din låt var svagare än dig. Men definitivt grönt. Ja, var det där ett riktigt moment för dig, då ringer du till 099-402-08 eller så smsar du Sara med Z till 72-400. Härligt, alltså jag måste bara börja med att fråga. Förstod du överhuvudtaget vad Bert sa? Nej, det gjorde nog ingen annan heller. Men jag måste, alltså hur mycket får du veckopeng nu? För det är jag lite nyfiken på. Jag får ingen veckopeng, jag får månadspeng. Men det är 100 kronor. Okej, och en sista fråga. Tror du att jag kan få adoptera dig? Du får fråga min mamma. Okej, bra.